och välkommen till Jumpstarting the Innovation Engine. Imorgon kommer jag tillsammans med Telia Purple Plus och Mobility X Lab att prata om hur etablerade företag kan accelerera innovation och den digitala omställningen. Det här handlar inte om hur alla ska bli en startup och överge det man redan är bra på. Det handlar om att hur man kan ta tillvara och anamma startupens verktyg och arbetssätt för att stärka sitt DNA och ta sin organisation till nästa nivå. Kom och lyssna och dela ditt tänk med oss imorgon. Hoppas vi ses. Hej då!